Jag håller på att lära mina skötlandsterrier från mitt kallblod och spåra. Och det går ganska bra. De är ganska duktiga på det, va? Och de spårar frukt. Här kommer min skötlandsterrier. Och då tänkte jag till hösten så skulle jag använda dem till älgjakten. Och då undrar jag så här, var någonstans får jag ta på en älgkalv som man kan kleta in med frukt. Så att de liksom vet att det är älgkalven de ska leta efter. Albin där tror att han är en vallhund. Hallimone söker korv. Där har jag lite problem, för Hallimone söker ju korva. Hon är en väldigt liten skötlandsterrier. Albin fyller ett år idag. Och han tycker om päron. Så hur liksom, och sen hur får jag dem att markera? Sitt har jag liksom väldigt svårt för, va? Och skall är svårt, väldigt svårt. För speciellt den skötlandsterriern. Så jag skulle behöva lite tips där. Hur får jag dem att söka älg? Vad får jag ta på en älgkalv? För man kan gnida in med frukt och ställa här. För att liksom träna mest då.